musíš i vládavit bogem ut med mig ännu lite Minecraft Emil på Rensit och slut. Och idag ska vi visa några uppgraderingar här på Mobfarmen. Yay! Ja, men då är vi helt enkelt tillbaka och idag kör vi till lite Rensit och slut. Och vi har helt enkelt gjort lite uppdateringar på Mobfarmen. Som ni ser så har Jakob byggt en ännu lite större. Men vi kan faktiskt, jag tror inte vi skulle vilja vara här nu. Eller här i Mobbar. Vi ska gå på ett litet sådär upp. För det är så mörkt så vi kan spara väldigt mycket monster. Men vi har ju lyst upp så det ska nog inte vara någon fara. Men som ni ser så har Mobbarmen blivit mycket större. Och den här delen, den här håller fortfarande Jakob på att bygga på. Jag vet inte hur många våningar jag ska vilja ha. Men jag vet inte riktigt. Men det här huset har blivit mycket större. Och är mycket finare idag. Här har en massa monster, så vi kan, det här är helt enkelt där man står och slår, så finns det lite andra saker. Och vi ska akta för jag vill inte paja vår arm och ta på de här. Då. Man får backa lite så här, i alla fall när det är bow, men shit. En creeper där också. Fast det är bra, han har tillräckligt tänkt för här i vattnet, där sprängs de, i, den förstör de ju ingenting, kolla. Man får stå och spränga mycket den vill liksom. Så det är, jag har gjort det här väldigt smart. Och ja, han vet ju väldigt mycket hur man bygger Minecraft. Det blir Minecraft då. Och här har han gjort en liten shop. Tror jag. Är det monster här uppe? Man tror. Nej, och så kan man sova här. Du kan inte sova, det finns monster här. Okej, sova i Mobfarm. Det kanske inte är det bästa. Men vi ska helt enkelt dra iväg. Eller vi... Jag tror vi gör så här. Det är snabbast. Men det, ja, jag tror det här är nog bäst. För det blir jobbigt på videon. Oha, vi har inte caps. Jag tror det blir jobbigt på videon om vi vet det går iväg hela vägen. Vi ska ändå visa hur det går till. Hur ser det ut sådär? Man får vara lite försiktig. Men vi har inte det bästa armhål. Men jag tror det ska funka ändå, tror jag. Men vi, ja. Och det här vet jag inte riktigt vad det är. Just det, här är stan. Där man slår, där allting försvinner. Så vi droppar den här saken. Boom. Ja, vad fan försvann den? Då kan man kolla. Jo, den kom hit. Riktigt smart i, ja, han har verkligen tänkt. Jag vet inte riktigt vad han har gjort det, men det är ju en annan fråga. Så man får ju, man levererar upp här ganska fort och det är ju, det är faktiskt väldigt bra. Fast svärdet tar ju, det tar ju lite på svärdet, men ja, det får man väl leva med. Så, ja. Nu ska vi bara så sönder, det kommer ju grejer hela tiden här. Vi kan försöka kolla om vi kan slå sönder den här omgången. För jag behöver de här leverna. Och vi tar jag leverna och sticker. Hej då. Hej då. Men ja, vi ska helt enkelt upp nu i här då, Mobfarmen helt enkelt. Och den här gången, jag tycker den är väldigt tjusig, Jakob som har byggt den här då igen. Så han har liksom byggt som när man hugger ett sånt här träd, fast som till en trappa upp helt enkelt. Och den fortsätter lite längre ut, kan vi kan ta ett kik på den. Och jäklar, där kunde jag ramlat ner. Shit, shit, shit. Och det skulle, då skulle jag inte bli så glad. Men helt enkelt, om ni tycker om att jag spelar in lite så här Rensit på kanalen som jag vet att ni tycker om, så får ni gärna ge den här videon en fet tumme upp. Skulle vi kunna nå, ska vi säga 5 likes, skulle jag bli sjukt awesome. Det skulle vara sjukt awesome. Skulle jag bli sjukt awesome, skulle jag också bli för... Åh, här han! Då kan vi helt enkelt visa. Vi går ner till nederska våningen. Kolla in där. Det är 2 block in då. Extra security. Där nere är de. Vi ska kolla om vi kan döda dem. Jag vet inte riktigt hur det är där inne. Shit alltså. Jäklar. Sitter. Boom. De klättrar upp där alltså. Och så vi ska ta lysa upp här inne. Lite fort sådär. Så helt enkelt. Jag vet inte om man bör lysa upp så här mycket, men vi kommer att hugga bort dem så det är chill. Passet spånar de monster här. Så är det nog lugnt. Alltså jag har aldrig gjort det här själv och gått runt och ska tända upp så här. Men ja, nu gjorde vi med hur många faktiskt som helst. Men ja, det gör inget. Då fick vi i alla fall lite XP då. Men så här ser det ut. Då är det så här han har gjort med. De tror att det här är ett block så går de ner. Så ramlar de här ner. Men när som helst kan det komma någon från den här. Så vi får passa oss lite. Men så ser det helt enkelt ut här inne och jag tror många av er vet hur Mobfarmen ser ut inne, men jag vill bara visa. Och vi ska nog
fixa här då. Jag kan inte så mycket, jag vill bara visa hur det såg ut här inne och lokationen där jag lyste upp så mycket. Men ja, vi får vara med att ta den där. Boom. Tar jag den. Vänta, what? Vänta, what? Boom, boom, boom. Mitt inventory var fullt av de där spindelögonen. Eller ett spindelöga som inte var så roligt. Nej, det var det faktiskt inte. Kan vi gå över, ta de där facklorna. Stänga där. Så går vi in här. Hugger bort de här. Så. Okej, nu får vi skynda oss här. Så inga monster börjar spåna. Lovar någon spåna när vi är borta. Jag vet inte. Eller vem vet. Okej, boom. Vad blocker får vi bara. Okej. Så nu var det. Oh, det är en fin utsikt därifrån kan i alla fall. Men ja, så har jag byggt en mittenvåning där. Eller vad? Jag vet inte vad det där riktigt är. Men här har vi helt enkelt. Liksom här ska han fortsätta att bygga. Oh my god, nej. Han ska helt enkelt fortsätta att bygga uppåt ännu högre. Och jag vet inte riktigt hur högt han vill få det här, men ja. Det får vi se. Det märker vi. Och nu frågan som han, Jakob, brukar göra. Han brukar alltid hoppa ner här. Jag tror jag samma sak alltså. Ska man ta långt upp här? Nej. Man kan bara göra sådär. Smart, smart, smart. Och så har han lite fin sån här. Jag vet inte riktigt vad det där uppåt är. Eller vi har inte gått in i ena delen av huset, tror jag. Vi kan ta göra det. Vi har mycket tid på oss. Jag har inte bråttom. Så vi kan väl dra upp här. Det här vet jag inte vad det är. Fiskefarm. Jag läser inte. Det är lite tråkigt. Vi var bara där. Vi har inte varit uppe här. Alltså, det här är sjukt mysigt. Man kan bara kolla ut över. Ja, där helt enkelt. Man kan bara kolla ut genom där. Så, ja. Men som ni ser här så har vi mobfarmen. Som vi inte har kört på. Jag har inte jobbat med den på länge med Oskar och Jakob har gjort lite tråkiga grejer med den, men det börjar bli fixat nu. Så jag kommer kanske göra en episod när jag liksom kör lite på den. Men just nu tänker jag inte hålla på och jobba på den i halvsnittet, men den kanske kommer en episod. Så vi ska helt enkelt dra iväg och kolla till Super Ultra Mega Farmen. Yay! Super Ultra Mega Farmen har ju liksom... den är nästan klar då. Så det är riktigt nice faktiskt, det är riktigt nice. Eller jag tror vi drar oss iväg hit då. Wow. What the fuck? Vänta, jag vet. Vi gör så här då. Det här kanske bli nice. Eller? Alltså, med mitt texture pack är gräset så jäkla snygg. Och det är många dinor som undrar vad för texture pack jag har. Faktiskt. Det är nog inte på någon video, men på riktigt. Så jag kan visa här mitt texture pack. Vad man gjorde i paket här då. Så här då. De här har jag, Lively Default, och de är röda i och med att de är 1.8, men de funkar lika bra 1.9, så jag vet inte. Särig. Varför gjorde jag sådär? Vad jobbigt, då måste jag göra om. Gör om, gör rätt. Får jag så? Jag bara sätter ut två block så här. Så vi kommer upp igen. Nej. Men det går fort. Så det är ingen fara. Vänta, om jag hoppar, försvinner det? Nej, det försvinner inte. Det här är ju bra alltså. Jaha, det måste bli gräs först. Det där får vi lämna. Men vi drar helt enkelt. I vägen tycker jag blir lite snyggare där. Vi kommer ta bort det där sen då. Vi kommer nog göra en gång runt så här med stenar. Men jag hade helt enkelt kommit in en ny kille på Realmen som heter Marcus då, och det är Jakob, en av Jakobs bästa vänner. Och han har helt enkelt gjort lite hemma, gjorde här hemma, bla bla bla. Men här ser ni att, jag tror Oscar som har gjort en farm här. Det var liksom jag spelade in så ofta, eller så oofta, så att det blir ju inga videos. Så man missar ju allting som händer, men jag... Nu när jag har... nu kommer det bli mer videos. Så, ja. Men här har vi helt enkelt. Och sen har vi då Marcus hus. Det är inte... Jag vet inte vem som har byggt den. Men han är i alla fall inrätt. Jag tror det är Jakob. Men här har Kakmos 04 Akka. Och han har gett han lite nybörjargrejer. Det var snällt gjort faktiskt. A gold apple och sånt där.
Men Jakob har gjort det väldigt mycket på den. Och han har i alla fall gjort det väldigt fint. Och ja, det är fint helt enkelt. Och här har han lite utsikt. Jag gillar den här utsikten, är fin. Den här utsikten är fin över det där huset. Nej, men den är fin, den här utsikten faktiskt. Den är mysig. Träd där ute och sådär. Ja, den är faktiskt väldigt mysig tycker jag. Så vi bara stänger där och knallar iväg till Super Ultra Mega Farmen. Så, ja. Det är inte mycket som hänt med mitt hus, kan jag inte säga. Ingenting faktiskt. Förutom att jag har varit nog minat lite mer diamonds. Sen gjorde jag en pick. Och, Shade, hur kom du in dit? Ursäkta mig. Hallå? Okej, han är nog lite farlig. Men om man har skill så är det nog ingen fara. Jag vill inte slå mina grisar. Nej, jag kan slå mina grisar. Hej då. Förlåt gris. Okej, jag har morötter. Jag måste ha morötter. Nej, jag tar morötter. Nej. Okej. Här har vi helt enkelt morosfarm. Men nu kommer vi upp. Här är det jag tänkte börja jobba då. Här ska ju då kofarmen vara. Kor. Det kommer vara intressant att få upp hit. Det kommer det faktiskt. Men jag kollar, vi har lite trä redan nu. Vi kan... Ja, har vi fan inte. Jag tror vi tar en paus här och jag kommer tillbaka när jag har fixat lite mer trä och hittat slash. Ja, ni har enkelt fått mer trä, så ja. Och jag ville bara sätta igång videon nu och visa vad jag precis har hittat då. Ett sånt här stort träd från en sån här liten jag planterat. Så jag har helt enkelt gått upp och gjort ett stort träd över hela. Och det ser så sjukt konstigt ut. Tänk att jag bara planterade ett sånt här träd då. Jag kan visa så här. Jag bara planterade ett träd. Så blev det så där liksom stort över alla andra. Det känns lite konstigt faktiskt. Jag tror jag ska ta en screenshot på det här faktiskt. Boom, screenshot taken. Nice, jag tror det där ska nog bli thumbnailen. jag tror vi ska ta bort det här. Jag vill bara att ni ska vara med och kolla hur stort det är. Min yxa på mig var ganska dålig. Och jag har iron. Ja, vi kollar hur långt det helt enkelt räcker. Jag tänkte vi ska bygga upp oss med träd och kanske vi inte vet vad som vi ska ta bort och vad vi ska behålla helt enkelt. Jag bara så här, shit vad högt det var. Det var högt. Det här trädet alltså. Här har vi lite trä. Hitta allting, det är ju överallt. Alltså det här, oh shit. Alltså det här var ju i och för sig bra. Förra gången var vi inte Sveriges största farm, men det här blev ju ganska stor nu. I alla fall. Så det var ju ett litet plus faktiskt, men det är som väldigt dåligt att vår yxa inte är full direkt. Ramla inte ner, jag måste kunna hoppa. Jag har något ovanför mitt huvud här. Woo! Yay, jag klarade det. Okej, det här var... Jag har aldrig sett sånt. Jag är ganska ny till Minecraft eller. Jag är inte så ny. Men hyfsat. Och jag har aldrig sett ett sånt här himla stort träd då. Shit alltså. Det ser ganska roligt ut. Vi kan gå ner här. Parkour oss upp dit liksom. Det kunde vi. Boom. Oj. Jag menar stack nu. Det är bra. Vi kan ta bort det där för jag behöver inte se någon så mycket med sånt där trä nu. Så. Okej. Har vi mer? Vi går ner här. Kolla vad de är. Det ska vara bra för vår ryxa är riktig i så fall. Nej, det är mer här. Och där. Nej! Det är mycket. Vi bygger upp oss. Igen då. Boom. Boom. Whoops. Wow. Och så. Nu måste vi bara in här. Jag går försiktigt. Var det mer? Oh, kör. Där borta är det. Okej, nu börjar försvinna löv fan här. Vi vill inte vara när löv försvinner. Oh, crap.
Shit. Jag måste upp! Löven kommer börja försvinna, nej! Oh my god. Vi är här uppe. Eller då kan han inte försvinna än. Okej, då har vi dem. Var det här det sista, må man tro? Tror fan det. Oh. Nej. Okej. Okay. Ouch. Men jag tror det här var det sista för det där. Trädet. Åh, nu börjar det försvinna. Det var ju bra. Okej, vet inte. Nu har vi i alla fall fått tag i träd, kan man säga. Och det var faktiskt det enda vi nästan sökte. Så, det där vill vi nog, vi behöver inte det här. Om vi kan komma hit senare, men då har vi i alla fall ganska mycket som trä. Så vi craftar lite så mycket det går då. Och så kan vi spara det. Vad ska vi kasta bort? Den här båten vill jag inte ha. Nej, den där båten blir jag faktiskt inte om. Boom. Boom. Då drar vi. Let's go. Så. Sådär då. Jag har inte riktigt en plan. Hur jag ska. Jag vet faktiskt inte hur jag ska få dit kossorna. Ni kan kommentera. Skriv beskrivning hur jag ska få dit kossorna. För jag vet inte. Jag har aldrig gjort ett sånt här arbete förut. Så det var en utmaning för mig. Men utmaningar är roliga. Så. Min röst. Det är väldigt tillbörjande nu. Så nu voice cracker min röst låter som. Det låter faktiskt hemskt. Och det är jag inte så nöjd över. Man kan inte säga att jag är nöjd över att den låter hemskt just nu. Vad jag bygger fel. Jag har inte spelat så mycket Minecraft nu på senare tid. Alltså. Jag tröttnar lite på Minecraft, men det räcker att börja kolla på video och sånt där. Då får jag lust för Minecraft. Jag vet inte varför. Jag vet inte. Men hela YouTube-grejen nu, jag börjar få lite mer. Jag börjar tycka det är roligare nu. För nu kommer jag försöka få upp mer videos. Som jag säger i alla mina videos. Vi ska lägga upp så mycket videos. Varför lägger du aldrig upp videos? Jag vet inte. jag är så dum. Okej, och där, den där stacken tog slut ganska fort. Tror att det var mer träd. Tur. Fast var har vi dem? Har vi dem i inventoriet? Och då har vi. Uff, tur. Träd räddade dagen. Bom. Jag vet inte. Tycker ni om när jag bara sitter och typ. Jag vet inte, det är inte mycket att prata om. När man bara sitter så här. Men frågan är om jag bara ska. Jag vet inte. Ska jag bygga typ en rund cirkel grej upp hit? Frågan om jag bara ska göra. Om jag ska göra det. Typ så jag kan få upp kossorna. Eller hur jag ska få upp kossorna. Har du någon bra idé? Jag kanske inte skulle tagit dem på den här våningen. Ja. Vi kommer på något, tror jag. Det gör vi. Och vi har i alla fall massa vete. Om kofarmen går bra, då kommer allting. Då kommer det bli riktigt bra då. Så, ja. Alltså det enda. Det är ändå såhär i game, eller om man har OP. Jag egentligen tycker om. Det är timeset. Och TP ibland. Om man är i en gruva eller någonting. Då kan TP vara ganska långt. Men om man använder creative och sådär. Jag tycker det är. Det är det jag tycker är så tråkigt. För vi hade en kille här som. Jag hade fått OP. För vi litade på honom sådär. Och han gör bort sig direkt. Och använde creative och sådär. Och man blev ganska. Han blev kickad direkt. Och vi fick ta bort och hålla på. Så det tog ett tag. Men jag får bort den. Men vi klarade det i alla fall. Så det är det som räknas. Boom. Oj. Två till stackare direkt. Smart. Okej, grisarna. Jag tror de börjar bli lite hungriga. Det var ett tag så jag matade dem alltså. Det var det. Vänta, nej jag ska inte timesätta nu. Det är ganska fint. Ändå. Men det jag tycker är lite lustigt. Det är att.
eller när jag spelar in så här, om det är natt Minecraft, då ser jag i videos på YouTube, YouTube typ gör det mörkare, tror jag. Men riktigt, jag ser i alla fall annorlunda ut på YouTube än vad det gör på när jag har renderat och skett min video. Det tycker jag är lite underligt alltså. Och jag bygger fel. Varför? Varför? Bom, bom. Men ja, jag vet inte. Jag tror jag ska bygga klart hela gården off camera. För ett avsnitt börjar dra ut på sin längd kan man säga. Det är inte riktigt hur långt det har varit. Men cirka, jag hoppas att det ska ha varit cirka 20 minuter. Något liknande. För det är så jag brukar vilja hålla mina avsnitt. Så ja, vi bygger klart här då. Och kollar. Jag skulle gärna vilja bygga klart designen. Liksom hustoppen. Jag vet inte riktigt hur länge jag spelar till. Här vi bygger klart. Eller ska vi tar nog det i nästa avsnitt helt ärligt. Ja, jag vet vi bygger klart huset nästa avsnitt. För det här avsnittet, jag vill inte ha det så himla långt. Så ni får helt enkelt ha det riktigt jäkla bra. Som sagt, skulle kunna nå 5 likes skulle jag bli extremt jäkla glad. Och ja, helt enkelt tack så mycket för nästan 100 prenumeranter nu då. Och det växer. Varje nästan varje video jag laddar upp så ser jag får nya folk med. Så ni får helt enkelt ha det riktigt jäkla bra. Så ses vi i nästa video. Hejdå.